14.47 i matte 2 att 2b och vux 2bc. Och på matte 2c är det 13.46. Ska vi titta. Skriv en ekvation som tillsammans med ekvationen 2x plus 3y är lika med 5 ger ett ekvationssystem som saknar lösningen. Vi ska titta på saknar lösningen först. Så har vi A. Saknar lösningen. Det betyder att de är parallella. Så om jag skriver den här i K-form så har jag I minus 2x där. Minus 2x. Så har jag 3i är lika med 5 minus 2x. Så har jag dividerat med 3, dividerat med 3, dividerat med 3. Så har jag i är lika med 5 tredjedel minus 2 tredjedelar x. Och för att få exakt samma ekvationen så jag skulle ha samma k-värde. Så i är lika med, det spelar ingen roll, 2 minus 2 tredjedelar x. Ändrar man bara 10, nej m. Så ändrar ni bara det. Så får ni. Det här är till exempel. Om ni vill ha att jag ska ge mer exempel. Så y är lika med 1 minus 2 tredjedelar x. Och jag skriver någonstans här. M kan inte vara 5 tredjedelar. Det går inte. Men k-värde måste vara samma. Negativ 2 tredjedelar. B-frågan. Har oändligt många lösningar. Så om jag förlänger den här. Förlänger den här till 3. Så får jag en ekvationssystem. Ah, just det, jag måste vara förtydliga. Förlåt. Jag ska fortsätta med A fortfarande. Så har jag 2 lösningar. 2 ekvationssystem. Så skriver jag här. 2x plus 3y. Är lika med 5. Och den andra måste vara. Jag använder det första. 10 minus 3x. 3. Nej, 2. Tredjedel. X. Och ni kan använda naturligtvis den där. Så kom ihåg bara att de ska inte ha samma m. Men de har samma k-värde. Ska vi titta på b. B. Jag gör det ni så att ni ser. Oändligt många. Det betyder att jag kan förlänga den här. Till exempel 5. Så har jag B här nu då. Har jag 2x plus 3y är lika med 5. Alltså det ska vara exakt samma. Så det ska vara 10x plus 15y är lika med 25. Där är de exakt samma. Så har man oändligt många. Endast och C nu då. 2x plus 3y är lika med 5. Det är det första. Vad har vi gjort i första? Så har vi gjort så här. Den y är lika med 5 tredjedelar minus 2 tredjedelar x. Så jag skriver här också. Y är lika med 5 tredjedelar x minus 2 tredjedelar. Nej, det finns ingen x där, förlåt. Där tar jag. Det var det m. Så för att ha bara en lösning, och det måste vara inte samma m, det kan vara samma m, förlåt, men inte samma k-värde. Men om man tittar på den här nu då, jag har en lösning som här, så här. X plus y är lika med 3. Alltså, titta här. 4 minus 1 är 3. Vill ni använda dubbelt eller det här? X minus y är lika med. Alltså 4 minus minus 1, det blir 5. Vill ni dubblera x så har vi
2x minus i plus i har vi 8. 8 plus 1 är 9. Jag menar det så här. 2 gånger 4 är 8. Och sen vi har negativ 1 där. Jag glömde negativ 1 där. Så det, den här måste vara 7. 7, 7, 7. Där är 7. Vill ni dubblera i så har vi x plus 2i är lika med den här 4 minus 2. Det måste vara 2. Vill ni dubblera bägge 2 så har vi 2x minus 2i. Alltså 8 plus 2 är lika med 12. Så det är oändligt många ni kan använda. Jag använder det första. X plus 3. X plus y är lika med 3. Det är den som jag kan använda. Men det här är många exempel som jag har gett redan. Ni kan tänka själva vilka exempel ni kan använda.